Tack så mycket för det och en fördjupad eh, diskussion kring så bland annat så småningom. Men nu ska mm. vi prata om Mona Salin, för igår kom nyheten att hon är misstänkt för brott. Rubriceringen är osant intygande och hennes detta livvakt misstänks för brukande av osann urkund. Mm. Hur kunde det gå så här? Mona Salin, som ju var så nära att bli kanske vår första kvinnliga statsminister och nu alltså brottsmisstänk. God morgon, Anders Pihlblad. God morgon, god ja, Var det förvånande äh... att, det, att det finns en brottsmisstanke? Egentligen inte. Inte att det är en brottsmisstanke. Det behöver inte krävas så där väldigt mycket kraft för, från en åklagares sida faktiskt, för att delge någon misstanke om brott. Sen är det en lång bit kvar till åtal. Det ska vi liksom ha klart för oss. Men vi kan väl ändå konstatera, Mona Salin. återigen, är hon på första sidorna. Och så här har det egentligen varit under hela hennes politiska karriär. Ibland har det varit grova överdrifter som har gjort att hon har hamnat på löpsredarna på första sidorna. Ibland som här så är det då en, en granskning som det faktiskt finns fog för för även om det här inte skulle vara brottsligt så finns det faktiskt all, all anledning att ifrågasätta kan... de här intygen som hon har skrivit. Jag kan kan du ju det? advokat Claes Borström som företräd Ted Moncada säger ju två saker dels att, jo, men det hon sa, skrev i intyget var sant vid ögonblicket. Det verkar ju inte stämma. Det andra är att hon hade ingen när hon skrev det här det så hade hon inte för avsikt att torgföra något annat än sanning. Det verkar ju inte heller stämma. eller? Här sker en krock mellan journalistik å ena sidan och juridik å andra sidan juridik och även, skulle jag säga, Politik, eller politik kanske hamnar mitt emellan. för att när man använder det här, det är ju snarare ett juridiskt språk. Nej, det var inte osant just då, i det ögonblicket hon skrev det. Och det är sånt där de får gå på sen, eller åklagaren också. Kan man, finns det tillräckligt för att verkligen väcka åtal? Men det hon har gjort i varje fall, och det hon misstänks för, det är att hon har skrivit intyg för sin livvakt som då skulle gå ut på att han tjänar betydligt mycket mer pengar än vad han egentligen gjorde för att kunna köpa en lägenhet. Och det är det här som gör att man skriver dessutom på myndighetens papper. Och vad är nästa steg i den här processen som vi får invänta? Nu är det ju så att det har varit förhör, och nu är det upp till åklagaren egentligen. Finns det fog för att väcka åtal? Och om man då väcker åtal, ja då är det ett nytt kapitel i Mona Salins historia. Sen ska man ha klar för sig att hon har redan avgått från i princip alla uppdrag hon har utom från Annalins minnesfond tror jag. Det är ja, det enda är hon har kvar. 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 Ska hon fällas för det här är väl oklart om hon sitter där också. Men och jag har svårt att se i det här läget att hon skulle få nya uppdrag. Ja. Och det är ju lite sorgligt också att hennes karriär ändå, om ja. den ska sluta på det här sättet. Min kära fråga också, varför gjorde hon det? Ja, det är, det är väldigt många sådana ja. frågor som man skulle vilja ställa. Men det är, det är en person som har, har varit en exceptionell politiker som har stuckit ut i liksom mm. årtionden. Tack snälla Anders mm. Och Du återkommer lite senare och talar om amerikanska presidenter, fiktiva sådana, på film och tv. Mm. Mm.